Fan, Jim! Den här ska vara bild med Kent. Ja, ja, ja. Visst. Fan, vad fint. Kämpebra! Nej, det är gött. Det är jämt att du tar över. Girl power just nu alltså. Jag vet inte, kan man nu? Ja, det är fan en till långa! Nej! Det var andra dörren! Det var mycket större än min till och med. Den är nog fan större, ja. Let's go! Jävlar vad nice! Let's go! Den här är jävligt bra. Det är bra jobbat. Fan vad sjukt! Nu! Är det där då? Yes! Där har vi den! Woho!